ranka deras kanal. Halloj på er alla glada små stjärtmörtar. Nej, fan vad dåligt det blev. Hej på er, alla mina små pingviner. Hur är läget? Kul att just du trillar in här. Jag sitter här, alltså det finns vissa tider på dygnet om man är så jävla glad. Och just nu så har jag skickat iväg alla tre kidsen till skolan. Jag har varit ute och gått en lång promenad med hunden. Kan äntligen sätta mig ner, rigga upp lite ljus och grejer, alltså belysning, datorn. Och nu sitter jag här med en nybryggd kaffelatte och bara känner att det här ska bli kul. Nu, mina damer och herrar, så ska vi köra igång den här videon. Jag vill börja med att tacka allihopa som har kommenterat på senare. Jag har släppt några olika videos, bland annat video med Thomas Gottlind, alltså arrangören av Tvetaberg Ultramaraton. Har ni inte sett dokumentären om Tvetaberg Ultramaraton, se den. Det är väldigt roligt med den positiva responsen. Jag förstår att den inte kommer få lika mycket visningar som när jag gör dramakontent. Det är liksom, det är självklart någonstans. Men jag vill bygga vidare min kanal så att det kommer bli annat också. Och jag får jättemycket uppskattning just för att det är så himla spretigt. Och folk säger, jag älskar det. Det är jättekul för man vet aldrig vad som komma skall. Och det tycker jag är jätteroligt. Jag vet att jag pitchade in för SVT ett program som gick hyfsat långt som heter Kaos. Och det byggde på det konceptet. Att alltid, alltså du vet, det var bara helt galna grejer hela tiden. Men i den medievärlden så är man så jävla styrd. När jag har gjort tv så har det varit liksom, du vet, man har jättemycket idéer. Jag vill göra det här då. Men, nej, fast vi måste ha det här. Men det här då? Ja, kanske lite av det men inte helt. Men det här då? Nej. Och så får man göra en liten del, en liten del av det man egentligen ville göra ursprungligen. Och sen så känner man kul att jag får göra det, men fan vad tråkigt. Med YouTube, det jag gillar med det här är att jag gör vad jag vill. Så det är så skönt. Och då kommer det in vissa som säger att nej, men du måste göra så här, annars är det inte bra och sådär. Men vet du vad, det får gå precis hur det går. Jag tänker bara göra en sak, en enda sak i den här kanalen. Och det är att följa min lust. Totalt. Jag är liksom färdig med att bli begränsad i mitt skapande. Så här, jag kommer självklart ta emot konstruktiv kritik och så, alltså, keep it coming, absolut, alltså, det är helt okej. Men jag menar just den här bara begränsningen i en benfast tro eller övertygelse, ska jag säga, om att gör du så här så går det åt helvete. Vi kommer till det strax. I den här filmen så ska vi kolla på, eller videon, så ska vi kolla på två intervjuer. Vi ska börja med Emily Bumby som då har erbjudit 15 000 kronor till den som kan plocka ner Anjos kanal totalt. Bort från internet, bort från YouTube. Hon är arg, kan man säga. Och varför är hon det? Jag har intervjuat också Anjo och frågat, vad tycker han om det här? Vad tror han kommer hända? Vad är hans svar? Hur gick hans tankar när han fick reda på det här? Så det är det vi ska titta på idag. Vi kommer börja med Emily Bumby. Vi kommer sedan avsluta med Anjo som får inte svara. För han har inte fått höra faktiskt vad hon har sagt. För jag tyckte det skulle vara rättvist för båda. Så. Jag visste inte vem Emily Bumby var. Jag halkade ju in på YouTube för 2,5. Alltså det är klart jag har kollat på YouTube innan. Men jag har ingen koll. Jag har ingen aning vem Rask var. Jag visste inte vem Anjo var. Jag visste inte vem Emily Bumby var. Jag visste inte vem någon var. Fortfarande blir jag förvånad över att det finns värsta jättestjärnorna där ute som folk undrar varför jag inte vet vem det är. Men jag har ingen aning. Jag har alltid varit så. Jag gör min grej och så tittar jag väldigt lite åt sidan. På gott och på ont. Så. Men så Emily Bumby hade jag ingen aning. Nu har det börjat så här dyka upp. Att jag börjar ändå bilda mig. Få en bild över vem hon är och sådär. Men för att få den fulla bilden av vad det här handlar om så beslöt jag mig för att fråga om hon ville ställa upp på en intervju. Nej, hon har inte fått en krona för det här. Jag tror aldrig jag skulle betala någon för en intervju, faktiskt. Så hon har inte fått en enda spänn för det här. Och det har inte Anjo heller, såklart. Han skulle nog aldrig kräva det. Innan vi kör igång så vill jag jättegärna
jättegärna att ni trycker på den lilla knappen här nere som det står prenumerera på. Och gärna en liten tumme upp så där nere. Vad som händer då är att ni hjälper min kanal att växa. Det tar en sekund av er tid och nu tar det lite längre för mig att sitta och tigga om det på riktigt. Jag avskyr att säga det på fullast allvar, men jag blev påmind av andra kreatörer. Du måste, så nu säger jag det. Så jättegärna tryck på en prenumerera. Sen är det så här att det är så kul att se hur kanalen växer hela tiden. Vi har ju min fantastiska skeptiska snubbe som heter Drool for Drama, tror jag han hette. Jag har skrivit upp faktiskt här nu för jag kommer inte ihåg. Men jag dubbelkollar ju inte om det var korrekt. Men han menar ju att min kanal kommer gå under om jag gör annat content än bara drama. Så jag tänkte att nu när jag får 10 000, nu är jag väl uppe i snart 7 000 prenumeranter. När det kommer upp till 10 000 prenumeranter så tänker jag att då ska vi göra något speciellt och verkligen fira. Jag får ner på trycka upp en tröja med Drool for Drama citatet på att din kanal kommer gå under. Och sen så gör vi väl så att vi firar varje tusende prenumerant. Kanske trycker upp en tårta med citatet på din kanal kommer gå under. Så håller vi på så. Inspirationen till det är faktiskt min gamla kickboxingstränare som var på en klubb. Han typ spöade den tränaren för första träningen när han kom dit. Och sen så till slut började de blev ovänner om det ekonomiska. Så Toto som min tränare heter, han gick vidare och startade upp sin egen klubb. Och när han lämnade klubben så sa den här andra tränaren, skaparen av det gymmet eller den klubben, att du kommer alltid att förbli den där medelmåttan. Toto, min tränare, gick sen och blev dubbel världsmästare. Han blev världsmästare i lightkontakt och världsmästare i fullkontakt. Så han tryckte upp en tröja där det stod medelmåttan på. Så blev han intervjuad i tv. Så frågade de, varför står det medelmåttan på? Det är riktat till en viss person. Och det är bara han som behöver veta det. Så det var ganska kul, tyckte jag. Så jag tänkte att vi kan göra en sån grej. Med att den här kanalen kommer gå under. Så får vi se. Och så här, händer det så händer det. Och det vore jättetråkigt. Hörrni, inget mer snack. Vi börjar med Emily Bumbui och direkt efter det så kör vi på med Anjo. Mycket nöje. Välkommen Emily Bumbui till Motvikt. Tack så mycket. Väldigt roligt att du kunde vara med. Bakgrunden till det här någonstans är ju att jag har sett att du har velat strika ner Anjos kanal. Och det har varit väldigt mycket uppmaningar hit och dit. Sen har det varit lite allmänt missnöje också om Anjo. Och jag tänkte, vi har ju så mycket att prata om. Och jag vet ju att det här kommer ju spinna iväg. Och det är inte bara ditt fel, utan jag menar liksom att jag kommer förmodligen vilja veta en massa saker. Och du kommer vilja ge en massa bakgrund. Så jag ska försöka styra det här samtalet så att det blir liksom inte för rörigt. Helt enkelt. Ska försöka hålla det på någon form av spår. Och jag tänkte börja med bara så här. Vi kommer komma till bakgrunden till varför du har sagt och varför du vill strika ner. Men om vi tar bara ganska kort, bara som ett litet intro. Vill du strika ner hans kanal och liksom lite kort varför? Ja, alltså för att gå direkt på sak så kan jag säga att det är ju liksom, det är nog inte bara jag som hade varit tacksam om det hade skett, utan det är ganska många andra som också hade varit tacksamma. För det första så är det ju, jag kan vara helt ärlig, så Anjo är ju väldigt duktig, han var ju en väldigt duktig kreatör från början och han är en väldigt duktig youtuber. Han är väldigt duktig på det han gör, absolut. Han har talang och jag vet att det är väldigt många som uppskattar hans videos, det är det. Och jag kan faktiskt väl, jag tittade själv på Anjo, jag följde Anjo och jag tyckte han var jättebra. Jag tror jag följde han 2017. Men sen när han hängde ut mig då så fick jag lite andra uppfattningar om honom. Okej. Och någonstans då tänker jag att jag har ganska dålig koll, ska jag säga. På liksom alla YouTubers. Jag har liksom inte varit i den här världen. Jag halkade in på ett bananskal. Mer eller mindre. Bara som ett experiment. Och då dök liksom Anjo dök upp från ingenstans. Rask dök upp. Emily Bumbui dök upp. Ja, men du vet, så här, för mig var allting nytt. Så jag har liksom inte... Ja, men du vet, så jag har sett någon Anjo-kanal, tror jag.
du vet när Pontus Rasmussen var som mest i ropet och hamnade i lite problem, då tror jag han dök upp. Och sen även typ någon så här lokal, tror jag, någon video. Men du vet, förutom det, jag visste inte vilka de var, utan det är mer nu jag har förstått vilka, hur alla hör ihop och sådär. Men fortfarande ska jag säga att just... Du har inte fyllt dem. Har du fyllt lokal eller Pontus eller de här? Nej, alltså Pontus lön ju då, nu gör jag ju det liksom, men inte innan. Ingenting. Har du sett, jag vill bara fråga, har du sett Anjos videos om Pontus Rasmussen och de andra? Om Pontus, om Rasmussen har jag gjort. Men, och sen vet jag att han har gjort om dig. Jag tror att jag har sett bara väldigt lite. Jag såg någonting idag inför att jag visste att jag skulle prata med dig. Så blev det att jag halkade bara in. Och det var väl egentligen när... Ja, du hade spelat in jättemånga röstklipp till honom. Som han gick igenom ett efter ett. Det var väldigt roligt. Väldigt underhållande måste jag säga. Ja, nej, men så den såg jag. Jag kan ju svara på det angående de här gamla videorna. Nummer ett så är det ju, det är någonting som jag måste ta upp som jag tycker är väldigt viktigt för många som måste veta om det här, är att Anjo, han har en väldigt, alltså han har en väldigt speciell jargong när jag gör videos, och det är att han vill gärna rida på en höghäst, alltså han tror att han är med en eller andra och att han verkligen vill favoritisera sig själv och vara den här idolen och klänka ner på andra, liksom försöka vara det här, den här bättre personen, så att han försöker vara utåt sett, försöker vara en bättre person och försöker framstå bättre än oss alla andra, men däremot så vet vi väldigt många, alltså vi som blivit utsatta, vi vet ju om att till exempel som vi tar ett exempel med Krippa och Linnea och Julia har ju blivit utsatta för Anjo, och jag och Pontus Rasmussen och Rask även innan och även Anestone Mina, Klinius, alltså alla vi vet ju vad Anjo, vad han går för, så vi vet ju i stort sett hur han behandlar oss. Och är det så att har han någonting privat på det, har han ett medlande det vad den är, så att han använder det liksom emot dig, så att han är liksom, han går all in på det och han vill bara göra content. Men som sagt, jag kan inte säga någonting att han är jätteduktig på det han gör. Men problemet med Anjo är att han inte alltid är ärlig. Han ljuger jättemycket. Ja. Känner du att det alltid är så? Du tog upp ett gäng olika kreatörer och däribland dig själv. Mm. Känner du att det alltid är helt grundlöst? Eller finns det ibland att han har fog för det han säger? Grejen var att allting, vi kan ju säga till exempel de här videorna är ju då med då, den här TikTok-tiggaren som man kallar videorna för. Han gjorde ju då ett gäng videos om mig, till exempel de här 10 dokumentärerna. Allting började i stort sett med att jag hade, alltså det var en beroendeproblematik där jag var beroende av poker, vilket urartade sig för mig, där jag satt och frågade om hjälp till olika saker, och då fick han det låta som att det var att jag var en tiggare, och det roliga var att egentligen i själva fallet så var jag ingen tiggare, utan jag bara satt och frågade lite om hjälp då och då ibland, i slutet av månaden så var det liksom återkommande vissa gånger, vissa perioder, men han fick ju liksom det som att låta att jag lurade barn på pengar och sådana här grejer. Jag, för det första, jag hade inte ens kontakt med ett enda barn, och sen så var det ju så att det var vuxna människor, och alla de här personerna har ju fått tillbaka, och det han gick ut med var att jag inte betalade tillbaka, så var där jag tyckte det var så jävla fel att alla fick fel uppfattning av mig. Och det tyckte jag var jävligt elakt. Och sen också tycker jag att man kan väl hålla sig till sanningen. Och det är någonting jag också ska ta upp med dig. För det är en grej han har sagt som jag ska gå in på, tänkte jag. Okej. Vill du ta det direkt? Eller? Ja. Nej, men det är så att jag var ju live med Anjo för typ ett år sedan. Då så... Jag tror det sändes på YouTube, jag vet inte vad det var, på TikTok eller vad det var. Men grejen var att han erkände då Anjo att han... alltså jag kan ta det lite kort, men grejen var så att jag pratade med Anjo på liven och ställde lite motfrågor. Jag liksom ville ställa mot väggen, så jag tänkte att nu har jag min chans. Liksom. Så nu ska jag fråga ut Anjo här varför han gör som han gör.
Och jag frågade Anjo varför han då hittar på till exempel, alltså du vet när han gör någon video så vill han liksom få det låta ganska maffigt. Du vet, alltså det kommer en fet limousin, fet musik och så ska han vara kungen där i videon som berättar hur dåliga alla andra är. Så ska han, alltså, vet, han berättar om mig då som TikTok-tiggare och så skulle han vara där som stjärnan som hjälpte alla att rädda folk ifrån mig. Att jag var så hemsk människa och häxa och hit och dit. Och sen så visade det sig då att han drog in en tjej som var anonym då. Han sa att det fanns en kvinna som hade sagt att jag var skyldig henne 30 000. Och då sa jag till honom, jaha, det vill jag gärna veta, för jag är inte skyldig henne 30 000, var du fått det ifrån? Och då sa han att nej, men det visade sig att hon hade inga bevis. Jag bara, nej, men då får du utveckla, vad menar du med det? Varför tar du med det i videon och tjänar pengar på detta om det nu inte är sant? Och då fick jag liksom honom till att erkänna här då, så att då sa han till slut att nej, men det var ju så att den här kvinnan, hon vill inte säga sitt namn, och då vill inte, så sa han ju då, han svarade ju så här då att jag kommer inte ta med det här i min video om inte hon liksom, och du har 2 veckor på det, sa han, 2 veckor på det att bevisa liksom att det här är sant, och så får du skicka swishen, och så fattar jag, du har skickat Emelie swish med 30 000, men hon skickar ingenting. Och då sa han, då kan inte jag ta med det här i videon, det sa han till mig också. Men ändå så frågade han, varför tog du då med det? För att han tog ändå med det i onödan, alltså det var inte ens fakta, då tar han med det. Så det var jättefel. Nummer 1, det är fel att ta med något som är intressant. Och nummer 2, så sa du, får inte tjäna pengar på Void på det här dokumentären. Då sa han att han hade plockat ner den. Nu vet jag fortfarande inte om han ljög. Men han sa att han hade plockat ner den på Void. Det fick jag erkänna. Så han sa att han hade plockat ner videon. Och att den liksom inte låg uppe längre. Och så sa han, det värsta, vet du vad han sa? Som jag tyckte var så elakt. Det var att, nej men han sa det att, ja, fan, det är svårt att komma ihåg där så länge sedan. Men, nej, men det var en grej med den här kvinnan att hon helt enkelt, ja, nu minns jag vad det var. Han berättade att hon hade skickat, alltså att hon hade tagit till med rättsväsende, alltså så här, liksom, att hon hade polisanmält mig och att jag då skulle åka in i fängelse, för jag var skyldig henne 30 000 och grejer. Det var inte riktigt att jag skulle åka in i fängelse, men det var liksom att han sa att hon gjorde en polisanmälan, så nu får polisen sköta det. Och det var lite kul för att han smet undan honom. Han försökte liksom säga att hon tog det med polisen. Och jag sa det, hon tog det med polisen. Och jag tyckte det var lite taskigt liksom. För det första, jag har inte fått någon polisanmälan. Det var ingen polis som hörde av sig till mig. Jag var inte skyldig om 30 000. Så varför drog han då upp det i video? För att han vill lägga på det maffia. Det skulle lägga på massa grejer som skulle låta fett liksom. Att han gör, alltså, kan överdriva ganska mycket videos. Vet, det kan vara jättemånga som hör av sig till Anjo och säger massa saker med mig som inte ens stämmer. Där måste man vara källkritisk. Det är något du måste öva på. Vad skulle jag säga? Nu har vi ju halkat så här. Du har nämnt lite grejer i bakgrunden nu, vad som hänt tidigare. Vad jag är nyfiken på, för att av det lilla jag har nu tittat på, liksom den lilla beefen mellan dig och Anjo och så, har ju varit ibland, har jag också hört att du till och med har tackat honom och sagt att han är kanon och det var han som gjorde att du kom ur ditt missbruk. Och Ja, det jag var har så hört sådana pinsamt. grejer. Det är inte han alls. Det är inte han. Alltså jag skäms jättemycket. Jag smörade jättemycket för honom. Jag vet inte varför jag gjorde det, helt ärligt. Det var jättepinsamt. Jag satt och tittade på det igår också. Vad fan säger jag? Vad fan Jesus? Vad håller jag på med liksom? Men om Jag du bara, ska han är så bra. Gå Alltså jag in på det fattar på inte riktigt. riktigt nu då. Jag förstår att du menar att du ångrar dig nu, men om du ska gå in på det i din egen hjärna nu och verkligen, varför tror du att du sa så då? Jag vet inte, alltså det. Jag vet inte, alltså jag vill inte gå in på det helst. Alltså det är jättepinsamt att jag sa så. Alltså jag tycker inte det är något bra svar efter det han gjorde mot mig liksom. Det. Nej. Men Nej. var det något, kan det ha funnits någon försvarsmekanism att du ville så här bli kompis för att han skulle sluta? Eller något sånt? Eller är det så att du vet svaret men inte vill säga det? Alltså, då respekterar jag det. Alltså ärligt så vet jag inte vad jag vill med honom riktigt, för att han är lite speciell, han är lite klurig så, för att jag vet inte vad jag ska säga. Alltså, man vet inte vad man har han riktigt. Jag tror inte han vet vad jag har han och mig heller, men däremot så tycker jag att han beter sig lite weird. Alltså, alltså om han bara hållit sig liksom till sanningen så hade det varit fair game. Men han säger alltså fair game, vi måste spela, alltså så här, fair game. Men alltså, han gör aldrig det själv, det som är grejen. Poängen är att han drar till med ganska mycket lögner och det gillar inte jag. Det är han Men bara, alltså han bara kört raka linjer så har det varit en sak, men han kör liksom inte fair game. Han gör inte det. jag fattar. Men det här, det känns ju som att
Det har väl varit en ganska lång period där du och han inte riktigt har råkat i luven på varandra, om man ska använda ett gammalt uttryck. Ni har väl varit lite så här, du har gjort ditt och han har gjort sitt. Ett tag nu upplever jag. Alltså jag upplever att det som har kommit nu när du har liksom velat strika hans video, i min värld kom det lite från ingenstans. Eller har jag rätt eller fel? Nej, jag har egentligen alltid velat få ner hans kanal. Men sen så tänkte jag att nu när kommer jag klippa och linjera och blir bara för mycket. Alltså helt ärligt, jag tappar fokusen totalt. Alltså, du vet, jag höll på med YouTube och sånt innan. Jag hade några tusen prenumeranter innan min kanal försvann. Alltså, det var ju tack vare Annie jag och alla mina kanaler försvann. Men det är just därför jag vill att hans kanal ska försvinna. Så att han kan få börja om på ruta nummer ett. Han kan börja på ruta nummer ett. För att han behöver någonstans börja om från början. För att jag tror att YouTube har blivit en bättre värld utan allt hans drama. Och grejen är att visst han är bra kreatör, heter det så? Det heter så inte, ja, precis. Men som sagt, jag tycker väl att redan förra året när han la ut de här videorna så anmälde jag honom. Detta är inget nytt, jag anmälde honom direkt. Men det gick inte igenom för jag gjorde det på fel grunder. Jag anmälde honom för mobbing och trakasserier och sånt. Och jag kunde inte så mycket på den tiden. Nu vet jag om att det är upphovsrätt man ska anmäla och sådär. Men nu berättar han ju en hel video, en hel jävla historia liksom. En poäng som stämmer att man inte då kan anmäla för att han har ju rättigheterna. Till exempel sådana saker som om man tar ett klipp från TikTok så äger ju han det, och om han spelar in så äger han det materialet på grund av att han har filmat. Och så om man dokumenterar emellanåt så blir det inte samma. Det är, som sagt, om man tar ett klipp liksom från mig eller någon annan och sen bara har hela det klippet i typ en kvart, då kan det bli copyright liksom. Precis. Så att det var egentligen krippadramat, menar du, som gjorde att du kände så här att nu är Anjo återigen en gång och då drevar mot någon? Ja, men precis. Alltså, helt ärligt, alltså, jag blev så förbannad för att jag kokade. Alltså, när jag såg att han behandlade krippa, alltså, helt ärligt, jag blev så jävla förbannad för att jag sa att alla mina vänner, och de höll med till viss del, men alla höll inte alltid med, för att vissa av mina vänner tyckte att han hade gjort en krippa och själv hade gjort en stor del dumt själv för att få det här skitet. Men helt ärligt, alltså, när Anjo drog igång de här typ 25 miljarder virusen om krippa, så tänkte jag så här att nu är det liksom, nu får det fan ge sig, för att på riktigt, jag blir förbannad för att alltså, för det första, när han sände den här liven tillsammans med Julia, när de hade typ så 1 miljon visningar, de hade typ 66 000 visningar i liven samtidigt, lika mycket som Nicki Minaj hade på Instagram. Jag var inne där. Jag bara kom ihåg att jag kokade, för att då skulle Julia visa upp de hela bevisen, papperna, precis då. Och sen så efter det så kom ju då han ut häktet. Jag blev så arg liksom. Jag vet ju att Krippa själv gjorde fel från början, som har sagt de här grejerna allt från början. Men jag bara någonstans tycker väl att alla har gjort fel. Men då, oavsett, jag var inte. Ja. Får jag stoppa dig bara där? För jag blev så himla nyfiken när du säger det. Känner du att du var, att när du säger att du började koka och reagera så starkt, var det lite grann för att det var Anjo som du redan liksom inte gillade, att han, eller var det sakligt? Det är väl det jag vill fråga. Tyckte du att, ja, men var det sakligt, alltså, att det verkligen? Det var exakt det jag ville komma fram till, var ju det att när jag såg de här videorna på allt det här dramat, så kände jag bara att nu går han över gränsen. Nu är han på Krippa och Linnea och Julia och sen Pontus Rasmusson, och sen var han på Rask för typ förra året. Han har varit på alla. Och sen var det Klinus. Jag vet att Klinus har mått jättedåligt på grund av Anjo. Jag vet väldigt många. Jag lyssnade på Klinus podcast. Han har snackat väldigt mycket om Anjo förra året. Jag följer ju Klinus podcast och har lyssnat en del. Och det handlar väldigt mycket om just klimatet på social media och så vidare. Hur det är liksom att leva med social media och det här. Och då, för att komma till saken, för att komma till poängen, så vill jag bara säga att när jag såg allt det här hända, så bara kände jag liksom att jag har varit där. Jag vet exakt hur Krippa känner det. För att Anjo vänder på allting. Alltså alla kort man kan vända på, så till slut har man ingenting att säga. Man blir helt tyst för att man vet inte vad man ska säga. Och det är där Krippa är. Så det jag önskar att Krippa gjorde var typ att han bara var tyst och inte pratade och besvara någonting. För att då fortsätter han 1000 gånger till. Så att det bästa Krippa kan göra att hålla käften och bara fokusera på den goa killen han är. Liksom, och fokusera på sina vloggar och sin Krippa News eller vad den håller på med. Det är sådana grejer jag tänker. För att, ja. Hur tycker du att Krippa är på sociala medier? Eller läser du hur han kommenterar mot andra och sådär? Jag vill helst inte gå in på Krippa, det är inte det jag vill. Utan jag poängterade med Anjo är att jag tycker att Anjo har verkligen utnyttjat. Och så fort någon gör något fel så ska han vända, alltså han ska mjölka sönder det tills det inte finns något kvar. Det kan jag hålla med om.
Det är helt galet alltså. Ja. Mm. Nej, men, så jag tycker bara att det är för mycket. Ja, okej. Okay. Om vi ska bara så här, ännu mer belysa exakt det, vad egentligen det här, för vi, du och jag skulle kunna ha ett samtal om precis, säkert förmodligen i 3 veckor om allt sådär. Men jag tänker liksom mer då nu, där det här handlar om, du har ju gått ut stenhårt, du får berätta själv. Du har velat sträcka ner hans kanal, du har bett om expertis inom liksom upphovsrätt, om det är någon som kan det, som kan hjälpa dig. Och kanske huvudfrågan, du har också erbjudit 15 000 kronor som, till någon som kan få bort hans kanal. Hur tänker du där? Jag tänker väl att jag letade just då efter just en person som kunde då, mer än vad jag kunde på YouTube, som kunde då sträcka hans kanal med hjälp av den personens teknik. Det kan vara någon som kan mer saker inom YouTube och kanske har några kontakter. Så jag erbjöd först 10 000 för att personen skulle hjälpa mig. Sen så tänkte jag höja priset för att det är lite roligare med pengar, tänker jag. Säkert någon som är sugen. Jag har fått en del som har skrivit till mig, men jag har inte svarat dem. Jag tycker inte de verkar så seriösa. Men det var ungefär 5-6 stycken som har skrivit att de kan det här. Och att det går. Men jag har inte svarat, kan jag väl säga. Ja, jag tolkar inte det som seriöst, men ja, det stämmer. Har du 15 000 att ge dem? I nuläget har jag inte det, men jag tänkte att jag skulle vinna det, var ju tanken. Okej. Ja, det var i morse, va? Ja, jag var ju live i morse. Grejen var att jag tänkte att jag skulle... Ja, jag hade en live på YouTube där jag skulle... Tanken var att jag skulle utmana mig nu att... Just det. Om jag ger Annie 15 000 så har han sagt att då tar han bort alla videos. Och då tänkte jag att då vill jag verkligen visa att jag får tag på 15 000 för att jag tror inte att han kommer göra detta. Jag tror att han inte kommer göra det. Så jag tänkte att jag försöker. Vad tror du? Jag har sett, om du ger honom 15 000 och han har lovat det, så kan jag lova att jag tar bort hela min kanal, raderar den och kommer inte tillbaka om det är så att han inte gör det, fullföljer sitt löfte. Ja, han borde ju vara 100% ärlig. Alltså, han borde ju ha jättemånga sagt till mig att om man säger någonting så är det så. Jag hoppas att det är 100%. Sant liksom. Jag litar på 100% när det gäller sådana saker, definitivt. Jag satt ju och spelade i morse på poker, blev galen för jag förlorade ju. Det gick ju inte så bra. Så att det gick skit. Så jag var jättearg. Alltså jag hade liksom satt in typ 2000 och det gick inget bra. Så tänkte jag, vad fan. Så att nu skrattar någon åt mig. Men fan. Du Emelie, nu ska vi egentligen inte prata om det här. Men jag blir väldigt, väldigt, väldigt nyfiken av det jag har sett av dig och olika bifar. Jag har sett att du har varit pratat med Simon också. Ja, men sådär, suttit i, ungefär som du och jag gör nu. Och suttit och, fast då har det varit lite hetsigare ton än vad vi har nu. Men vad fan skulle jag fråga? Det var Simon. Nej, det var inte om Simon, det var om Anjo. Jag tappade, men det finns jättemycket att fråga då. Det här med spelandet då, jag har ju sett att du har liksom slutat med spel och kommit ur flera gånger och så. Var är du i livet nu? Nej, alltså jag har inte slutat med spelet någonsin egentligen, har jag aldrig stort sett gjort. Alltså jag vill absolut inte sluta med spelet, utan jag vill ju tvärtom, jag vill fortsätta. Jag älskar ju spel, alltså det är mitt största hobby. Men som sagt, jag är beroendemänniska, så jag älskar ju spela. Och det är mitt beroende, det är mitt största beroende. Men jag har liksom kommit till den biten i livet att jag kan hantera det. Alltså jag har liksom pengar kvar när jag har spelat. Alltså jag tar pauser och så vidare. Det gjorde jag inte innan. Jag kunde liksom spela tills jag hade 0. Det var hemskt. Så det har blivit mycket bättre, verkligen. Är det så på riktigt eller säger du bara så? Nej, det är så. Det är verkligen så. Det är så. Så du mår du bättre nu än vad du gjorde då? Ja, det var typ ett år tillbaka så mådde jag mycket bättre. Så det, alltså jag vet inte om du alltså sämre bättre, menar du eller? Vadå? Du mådde inte bättre förr? Ja, men jag menar bara att sen ett år tillbaka så har jag haft förvaltare och jag känner mycket, alltså sen ett år tillbaka har jag haft förvaltare och då har jag lugnat ner mig lite för att det var liksom lite värre innan, för då spelar jag ännu mer än vad jag gjorde nu. Men du, den där förvaltaren, det var någon, jag hörde att han var spelberoende också. Va? Ja, det var, jag såg något sånt. Ja, du hörde det. Nej, alltså jag säger inte att det är sant, men det var någon video där, vad fan hette han? Bert eller någonting? Nej, Bert. Va?
Nej, Ben Deadham. Ben. Nej, jag kan berätta. Alltså, han har jobbat i en spelbutik. Han har gjort i Båstad. Han har gjort. Han vet hur det är att vara beroende. Han bara förklarat för att han förstår liksom, hur det känns att vara beroende med. Det kanske blev vridet i viskleken. Men han hörde du det någonstans? Nej, men det var någon video. Och så nämndes det. Eller vad fan, vänta lite, var jag inne på? Nej, vet du vad, jag var inne på Flashback. För första, jag är ju aldrig på Flashback. Där kan man inte tro på de jävlarna, de är helt... Nej, det vet jag, absolut. Jag var inne i ett helt annat ärende och då så stod det Emily Bumby och sen så skulle jag ju intervjua dig idag. Så då kollade jag in där, för att jag kan inte låta bli och klicka när det blir något sånt här. Och då stod det att du hade sagt att han Bent var spelberoende så att han förstår dig. Ja, något sånt, det kan nog stämma. Ja, men precis, det är lite bättre vinkel av det hela, så kan man säga. Ja. All right, men vad hoppas du nu på? Det är jättefel när du säger att han är spelberoende. Så var min förvaltare spelberoende. Ja, det lät, när jag läste det tänkte jag, om det är sant nu så är det helt sinnessjukt. Men okej. Okay. Ja, men vad hoppas du nu på då? Vad är ditt avstamp? Vad ska hända nu? Alltså, nu har jag nya mål i livet. Alltså, jag har kommit så långt med mig själv. Det är liksom ett år tillbaka har jag liksom lugnat ner mig. Det går bra i livet. Jag mår mycket bättre, jag är mycket lugnare, harmonisk än för ett år sedan. Jag spelar fortfarande, men jag har med tekniken att inte liksom, du vet, ha liksom lugnet kvar. Jag har liksom inte spelat bort alla pengar, jag har liksom pengar kvar och så vidare. Du vet, råd till mat, hyran och allt där. Sen det som är nummer ett nu är väl att det är en ny grej som hänt. Och det är att jag har börjat med, jag har fått, hur ska man förklara det här då? Jag har inte sagt det till så många, men ska jag säga det här då, i liven? Jag gör det. Nej, men det är så att jag blir kontaktad av en producent faktiskt i veckan. En kille som har varit med i en sång på Skansen och han har spelat med Robert Wales och grejer. Robert Wells, och han kontaktade mig och skrev till mig att han ville musik med mig. Så vi har faktiskt börjat på en platta, eller inte platta men alltså en singel. Och jag släppte min första låt på torsdag, så jag är jättetaggad. Fan vad kul, grattis! Ja, tack! Så, att, så vi ska släppa tre låtar, alltså tanken är att vi ska släppa tre låtar typ nu ganska snart. Och jag håller på att jobba med dem. Och vi kommer släppa en låt varje vecka, tror jag det blir, jag vet inte. Men jag kommer liksom börja jobba med musiken seriöst nu. Så det är typ det jag ser fram emot att göra just nu. Och så ta bort allting, liksom rensa allt gammalt, liksom allt skit på YouTube, allt drama och sånt. För han vill liksom inte, han vill ge mig en ny chans. Liksom, han vet vad som har hänt med mig sedan tidigare, när jag fyllt allt där med andra. Så han, liksom, han tror på mig. Ja, vad roligt. Fan, då önskar jag lycka till med det. Men innan jag lämnar dig nu så tänker jag, vad är din... Vad tänker du ska hända framåt med Anjo och hela den grejen nu då? Vad är din nästa steg, nästa plan? Alltså, ja, den där får jag tänka på lite. Jag har inte beredd på den frågan. Jag vet inte helt ärligt. Alltså, tanken är väl att jag antingen, nummer ett är att jag vinner 15 000. Jag har ju en gång på mig till. Så jag tänker imorgon göra ett nytt försök. Så det är bara att komma in min live på YouTube. Jag kommer att spela imorgon. Och så vinner jag 15 000. Då gör jag en banköverföring till Anjo. Och då hoppas jag att få se resultat. För att han plockar ner videoserna. Och är det så att jag förlorar, då tänker jag en annan strategi. Och det är nummer två. Och det är att jag gör anmälningar mot honom. Men det jag får ju passa mig. För jag vill inte att min kanal ska ryka heller. Liksom. Så det är det. Precis. Det är ju lite känsligt det där. Vara lite smart där, för att liksom tänka liksom, så att jag inte använder fel för mycket. Alltså, jag vet inte fan hur jag ska lösa det, men annars får de vara kvar. Vad ska jag göra? De får vara kvar vid sådana, men jag gillar ju inte det. Liksom, för att varje gång de söker mitt namn på Google så det är absolut det första som kommer upp i Anders videos. Att jag är en TikTok-tiggare, det är inget kul. Så hela tiggare. När du säger att du har ett försök kvar, en chans kvar, hur menar du? Varför har du bara en chans kvar med att vinna? Jaha, nej, ja, du menar så. Du uttryckte det så. Du sa att jag har en chans kvar, eller menar du? Nej, men alltså det är så att jag har ju, alltså jag har inte så mycket pengar kvar, så jag måste ha mat och sådana grejer. Jag kan inte spela upp allting, så jag tänker att jag kan spela en gång till denna månaden, så jag måste hålla mina pengar. Ah, okej. Okay. Ja, det var ju skönt att höra i alla fall, att du tänker så. Ja, det är det jag tänker på, men problemet är att jag...
inte alltid tänker så, men jag börjar tänka så. Så det är jättebra att jag tänker liksom annorlunda. Men det är svårt att tänka klart ibland. Det kan jag hålla med om. Vad har du för inkomst då? Alltså, jag menar inte hur mycket, utan jag menar vad gör du för att få inkomst? Jag innan, alltså jag har ju varit, jag har ju bidrag just nu som jag har haft sedan jag var 19 typ. Från Vad Försäkringskassan. jobb då? Har du funderat på det? Alltså jag kan inte jobba just nu. Jag är sjukskriven igen. För liksom hur du mår, eller alltså psykiskt eller fysiskt Alltså det är eller ganska något lång sånt? historia men det är väldigt många som är arga på mig för det är något jag inte kan hjälpa men jag har inte berett på de här frågorna men jag kan väl stort sett säga att jag fick konstaterat när jag var 14 år gammal att jag skulle ärva min mammas sjukdom. Hon har bipolär schizofreni och sådär. Dock så ärvde jag inte, som tur var liksom den bipolära, när man blir ledsen och glad och sådana hela tiden, sådana up and down. Men jag ärvde en schizofren sjukdom och det innebär en psykossjukdom. Det är inte där liksom att man är två olika personligheter utan det är när man kan få psykossjukdom, alltså psykoser. Och jag fick det en gång 2011 men som tur var så har jag varit frisk sedan dess. För jag fick den rätta medicineringen så jag blev frisk. Men jag går liksom kontinuerligt till öppenvården och tar en injektionsspruta då för att hålla de här, ska man säga, de här Värdena eller nivåerna på rätt plats eller? Nivån är på rätt plats, precis. För att jag måste, om man säger, att det, ska man säga som en, det vad heter det, diagram, vad heter det? Man säger att vågen ska liksom vara inom en viss gräns och den ska vara precis, ligga precis i mitten. Och ibland kan den, på de som har schizofreni, kan den gå liksom upp och så går den ner en dal och sen går upp. Man ska försöka hålla sig i mitten och den här injektionen gör att jag ligger precis i mitten. Hade jag inte tagit den så hade det varit långt ovanför under liksom, alltså i dalar och så. Så det är väldigt viktigt att ta den och det tar jag väldigt kontinuerligt, tar den var fjärde vecka. Så det håller mig frisk och jag kommer inte sluta med den utan det är någonting jag sköter liksom. Det är jätteviktigt. Ja, men det låter jättebra. Det låter jag kanon. Funkar Men liksom då inte är så det mycket med alla andra. Liksom. ja. Men då är det nu att du hoppas att antingen vinna 15 000 och betala eller försöka strika ner då på något sätt, om det nu går. Jag ska strika ner hans kanal. Nej men jävlar. Jag ska strika ner hans kanal. Nej men det ska bli jag väldigt roligt att kommer följa inte kunna strika ner hans kanal. Jag kommer inte kunna göra det för att det verkar typ omöjligt. Så att han kommer nog skratta sig hela vägen till banken tror jag. Tror du inte det? Men du Emily, bara en vild tanke nu. För att bara byta riktning helt så här. Om du bara skiter i det då. Av allting. Alltså bara så här. Anjo finns inte. Nu ska jag göra Emily-livet istället. Utan Anjo. Ja. Härligt. Är det ett alternativ? Ja, men det är ju det jag vill göra. Jag vill göra min grej. Jag vill lära på musiken. Det är det jag börjat med. Ja, men det är väl jättebra. Då har du ju något. Jag bara tänker så här. Nej, jag vill ju hålla på med musik. Alltså, min dröm är att hålla på med att jobba som musiker och hålla på med film och sånt. Det är ju skitkul. Så det är min största intresse, liksom, film och musik, det kreativa liksom. Det är skitkul. Det är min grej. Så. Det är det jag tänker om du har den där producenten nu. Så kanske man, alltså, du ska lägga fokus på det. Nu låter jag som en psykolog, men jag blev bara dragen med i det här. Så att jag kände bara, fan, lägg krutet där istället. Liksom. Nej, men alltså, som sagt, det är det jag kommer hålla på med. Det är musiken och det är det som är så kul att jag äntligen hittat rätt. Liksom. Jag har drömt om detta så många år, liksom, att få hålla på med musiken. Jag älskar och nu äntligen hände, jag slår min dröm in. Liksom. Jag trodde nästan inte att det var sant typ, häromdagen när han hörde av sig. Sen bara känner jag landat i det nu för att förstå att det är sant. Liksom. Men problemet är att det är så mycket jobb. Det är det att jag ska göra en låt alltså, typ varje dag. Alltså, du vet, jag, i alla fall när jag jobbar med min före detta producent Antonio på Radio Bås och Halmstad. Före detta producent då. Jag vet, gammalt förflutet. Jag har inte gått in på nu. Men när jag jobbade med han i alla fall så gjorde vi liksom en låt på kanske en månad eller typ 3 månader. Eller höll på jättelänge. Alltså vi kämpade jävligt så mycket med den låten. Men nu ska jag göra liksom en låt per dag. Alltså det är jätteslit. Alltså det är jättemycket jobb. Så det är jag inte van med så mycket slit. Liksom. Det är någonting man får vänja sig vid. Jag skriver all text och allt han producerar. Och han mixar, mastrar, producerar och marknadsför allt där. Ja, just det.
Ja, men fan vad roligt. Då. Men då får vi göra så här. Det blir en väldigt bra avslutning det här då. Vi får först och främst önska lycka till med det. Och sen får vi se hur det går. Nej, förlåt, när får man höra första låten då? Sa vi. Nu på torsdag släpper jag första låten. På torsdag på Spotify. Eller öppen för alla? Ja. På Spotify, kul. Överallt. Så att det är bara att lyssna på den och hoppas att ni gillar den. Ja, vad kul. Och du heter Emily Bumby eller? Heter du något annat artistnamn? Jag heter Miss Bumby. Miss Bumby heter jag i mitt artistnamn. Och låten heter En sommardag. Ja, men fan vad bra. Den kommer släppas på torsdag och det kommer även komma med låtar. Vi tänkte vi börjar på torsdag. Där måste jag bara säga en sak. Du la ut det, kommer jag ihåg nu, när du sa En sommardag. Så la du ut den, det. Kommer det vara framsidan? Vad sa du? Ja, kommer det vara framsidan, den officiella framsidan, den du la ut? Det är Kevin på låten, så det är den. För det är ju särskrivning där. Var någonstans? Det står en sommar, mellanslag, dag, står det. Det har inte jag skrivit. Har han skrivit det så, är det sant? Ja, det måste du säga till honom. Är det sant? Det måste jag säga till dig. Det kan ju inte stämma att det står så. Du menar på coverbilden? Det gör det. Eller det du la ut i alla fall. Det kan ju vara kanske en tidigare. Själva bilden är väl inte särskrivning? Bilden är inte särskrivning. Jo, alltså ja, jag tror det dessvärre. Det står en sommar mellanslag dag, står det. Va? Vad fan? Är det sant? Ja, kolla upp det med honom då. Men det måste jag kolla upp. Ja, gör det. Sen får vi följa och se hur det blir med Anjo. Ja, herregud. Så får vi se hur allting blir. Så får jag prata med dig igen om det händer någonting mer, hoppas jag. Ja, men alltså jag kan göra din kanal fler gånger. Men som sagt, jag hoppas att det inte blir något mer drama nu, för att jag tycker det räcker nu faktiskt. Ja. Så att, Jag kommer ju prata med Anjo också nu bara och se vad han tycker om det här. Bara göra en typ som jag gjorde med dig. Och sen så sätter jag ihop det till en video. Det är det jag kommer göra. Vad ska han vara med? Jag tror han måste kommentera också. Båda ska jag kommentera. Bara. Jag tänker, jag... Det är inte för mig att han ska vara med. Jag tror bara jag har sagt, jag vet inte. Men det blir inget, jag tror inte ens han kommer höra vad du har sagt faktiskt, utan det blir bara rent allmänt. Ungefär det han sa i sin video redan, tror jag han kommer upprepa, typ. Så. Vad ska du prata med honom då? Och vad jag ska prata med honom om? Men vad ska du ställa för fråga typ, tänker jag? Ja, men det är mer det här, vad han tycker om att du vill sträcka ner kanalen typ, så. Ja, okej. Okay. Jag måste avsluta med att säga det att Anjo är ju verkligen, alltså han är smart på det sättet att han vet exakt hur han ska göra videos så att folk ska tro på han. Men han är lumsk. Och det, alltså som sagt, det var ju precis som Klinu säger också, att för att ta sig någonstans så måste man vara lite rough, man måste våga dissa någon, man måste vara lite rough, för att annars kommer man ingenstans. Så jag är så här, jag är typ den där lilla snälla flickan har varit innan som alltid liksom sitter och försvarar folk, men jag kanske ska vara lite sån värd att jag börjar snacka skit om folk och sätta dit folk och så som alla andra gör liksom. Vad ska man ta sig? Jag kommer nog aldrig komma dit. Du är också det. Du snackar ju också skit om krypto. Du sitter att du snackar skit om krypto. Inte skit, men du säger dina åsikter. Du sa både det ena och det andra. Jag hörde vad du sa. Jag blev lite arg på dig faktiskt. När du sa saker om honom faktiskt. Jag blev skitarg. Jag hörde vad du har sagt. Han är ju helrörig och går ut med det själv. Så att det är ju bara att kommentera. Jag försöker, men är rörig, jag ser helt ärligt. Han är ju en enkel människa om någon. Liksom. Han bara liksom obajsar lite ibland, men ofta så är han ganska enkel. Sig på han. Det är ju som att fråga varför en krokodil inte är farlig. Om man tänker sig in i den situationen han sitter i, så är det ju så att han gjorde lite fel i början. Och du vet, grejen var att han var ju så jävla kär i henne. Du vet. Och sen när allting var uppendagad, så problemet var att det var ju Anjo som hade hängt ut allt detta från början. Om Anjo och Jocke alla hade gjort detta, då hade det aldrig blivit så här. Så det är deras fel från början. Att de inte bad käften om detta. För att nu sitter ju de på massa information och fortsätter. Så det är inte lätt. Krippa har inte haft det lätt. Alltså, helt ärligt. Alla måste, alltså, folk som tänker, så här vanliga människor som har lite så här intellekt förstår ju liksom någonstans. Att måla upp han som en sån person, det är bara vansinnigt.
tycker jag. Det finns många, man kan prata om det i timmar, men det hinner vi fan inte nu. Nu har vi pratat redan 38 minuter. Vi får ta klippa snacket i en annan video, du och jag. Så får vi gå igenom. Ja. Men härligt, hörru du. Jag önskar jättelycka till med musiken, så hoppas vi att det blir skål för fan. Tack så mycket. Tack så jättemycket. Så hörs vi vidare framåt, hörru. Vi hörs. Ha det bra. Tack så mycket för intervjun. Ta hand om dig. Ciao. Hej då. Då säger jag välkommen än en gång till Motvikt, Anjo. Tack så jättemycket. Kul att du är här. Kul att du är här. Mm. Det har ju hänt lite grejer nu. Nu igen, det har ju en tendens att göra det när man heter Anjo, så händer det grejer. Och nu senast så är det alltså då Emily Bumby som har verkligen gått loss och svingat och vill ju strika ner din kanal. Eller ja, så här, hon vill väl få bort den på vilket sätt som en, alltså som en liksom, kommer att fungera, och det får vi se. Om vi bara så här, för att jag vill gärna backa lite, därför att jag ska ärligt säga att jag känner inte till eran liksom beef eller vad man ska säga, hela bakgrunden. Jag har sett lite några av dina videos, jag har sett lite av hennes videos som hon har gjort och hört lite små kommentarer, men jag känner inte att jag har liksom hela sanningen så där. Så jag tänkte fråga även Emily, men också dig då. Vad är bakgrunden till att hon håller på så här utan att göra det för långt då? Ja, men alltså det börjar egentligen med att jag blev tipsad av folk och mina följare, som ofta blir med saker som de tycker att jag borde ta upp på kanalen. Och då var det många som pratade om Emily Bumby, att hon tigger pengar på TikTok. Till en början så tänkte jag inte så mycket på det. Alltså tog det inte så allvarligt, men det var väl inte förrän jag egentligen började gräva djupare i det som jag insåg att hon inte bara tigger pengar utan också lurar av pengar på folk. Och då så gjorde jag en liten granskning på det, och sen blev det en dokumentärserie som heter TikTok-tiggaren. Och det började väl så egentligen bara, kort och gott. Mm. Och jag kände en Emily Bumby sen tidigare från vissa saker, typ hon har varit med lite tv. Men hon har också hängt mycket i mitt kommentarsfält och liksom så varit lite av ett fan egentligen från början. Mm. Men ja, så att jag började gräva lite där, började gjorde ett avsnitt, så var det två avsnitt, och så var det en lång serie. För att ju mer jag videos jag gjorde, desto mer sjuka grejer gjorde hon, och då var det liksom fler och fler avsnitt på det, och sen så var det en lång jävla serie liksom. Så om vi börjar så här, vad handlade det första om då? Det första du egentligen tog upp, vad var det handlade om då? Var det tiggeri eller? Ja, men precis. Och sett hon, alltså hon uttrycker sig väldigt klumpigt, gör hon ju. Nej, nu var det så länge sedan, så jag kommer inte riktigt ihåg hur allting började. Första avsnittet vet jag att jag går runt och lyssnar på någon video som hon hade gjort. De pratar om någon dator, hon pratar skit om sin familj, typ att de vill inte hjälpa henne med en dator. Och ja, det ena och det andra liksom. Och sen så vet jag att hon pratar om att hon är skyldig folk pengar, och typ att de måste förstå henne. Och så vidare, att de ska inte tjata på henne om att få tillbaka sina pengar och sånt. Jag kommer inte riktigt ihåg exakt hur första avsnittet var, men för det var ju nu i maj nu faktiskt, så är det 2 år sedan jag släppte första avsnittet, så att tiden går fort, så att jag kommer inte riktigt ihåg. Jag tror jag slutade prata om henne för över ett år sedan, så att det har varit en lång paus fram tills nu. Och det är för att hon har skrikit efter min uppmärksamhet senaste halvåret, skulle jag säga. Så din uppfattning är någonstans att hon blir relevant med när du pratar om henne? Ja, alltså hon har aldrig varit så omtalad som hon var under min period när jag gjorde dokumentären om henne. Det var ju liksom, Emily Bumby var ju överallt. Allt och alla pratade om henne. Hon gick ju från att kanske ha 40 personer inne, 40 kanske, ja, 100 pers in och tittar på hennes lives, till att hon kunde ha 1,5-2 tusen som sitter inne och tittar på varje live, bara för att se vad är nästa sjuka grej hon kommer säga, och så vidare. Och hon var ju väldigt relevant på grund av den där dokumentären.
Och hon ökade enormt mycket i följare också. Så hon var, hamnade ju någonstans på 20 000, 25 000 följare på Instagram och TikTok och allt möjligt. Från att liksom vara ganska så här, ingen visste riktigt vem hon var liksom. Så jag tror att där, även om hon fick mycket kritik eller kanske fick mycket skit av publiken och sådär, så tror jag någonstans hon kände typ att hellre att jag liksom ändå är någon, eller att alla pratar om mig, även om det är negativt, så hellre den uppmärksamheten än ingen uppmärksamhet alls. Och nu har hon inte fått uppmärksamhet överhuvudtaget på väldigt lång tid, för att jag pratar mycket om krip och allt det här, då känns det som att hon har gjort allt i sin makt för att liksom uttrycka sig idiotiskt, prata om mig och prata om att hon ska försöka strika ner min kanal för att få uppmärksamhet från mig, känns det som. Mm. Hur känner du när hon går ut och säger det? Hur reagerar du? Vad var dina första instinktiva tankar när du hörde det klippet? Nej, men det var många följare som skickade till mig var oroliga. Jag vet att Lisen, min fru, var orolig, för hon tänkte att kan hon få ner din kanal? Eller alltså, vad händer om hon massa mäler din YouTube-kanal? Alltså, jag sa att jag oroar inte. För det första främst är det Emily Bumpy. Och för andra så jag har hållit på med YouTube så pass många år. Jag vet hur reglerna fungerar. Jag vet vad man får och inte får göra på YouTube. Och man kan ju massanmäla, absolut, så att det kan få en dator att reagera, men hon har ju inte direkt en fanbase som för det första supportar henne, utan de flesta som följer henne gör det för att se vad är nästa sjuka grej hon ska säga. Det är inte så att det är hennes fan. Tvärtom, och många av dem som tittar på henne är egentligen mina fans. Så att om hon säger åt dem, gå ut och strike hans kanal så att den försvinner, då är det 99,999% kommer säga nej, jag vill ju ha kvar hans kanal. Jag vill ju se fler videos om dig. Ja, exakt. Just det är liksom, hon har ju inte direkt rätt publik att tala till. Kanske någon enstaka idiot som typ säger, åh, han har fått för mycket luft, hans kanal borde åka ner. Men det räcker inte. Alltså att en, två personer försöker strika min kanal felaktigt, det räcker inte. Det ska ju vara kanske 5-6 tusen som anmäler samtidigt för att datorn ska reagera på YouTube liksom och bara, oj, det hände någonting. Vi tar bort videon och sen tar reda på varför vi tog bort videon liksom. Men jag skulle säga det. Jag har inte de musklerna, man säger så. Nej, och även om det skulle då bli en sån massanmälning och det skulle uppmärksammas av datorn så att säga. Och då kommer det ju krävas mer än så sen, mänsklig granskning också. Ja, och inte bara det. Jag har ju, alltså folk tänker typ, ah, han skulle kunna ta skada av det här medan han väntar på granskning. Det är ju för en vanlig privatperson ska säga, som håller på med YouTube. Jag har ju ett nätverk bakom ryggen också, så jag kommer ju såklart ringa direkt till mitt nätverk, till min manager. De ringer direkt till YouTube, talar om för dem att nu har de gjort en kampanj mot en av våra kreatörer. Gå in och kolla den videon snabbt, och så kommer det här kommer gå på dygn och så är det liksom löst. Liksom. Ja. Så det är inte hela världen så. Men då tyckte jag det var kul, för att egentligen handlade det om att hon ville nog inte ha ner min YouTube-kanal, utan hon ville ha ner alla videos. Antingen vill hon ha ner alla videos, eller så vill hon ha min uppmärksamhet. Något av de två är det. Alltså de videos om henne just. Jag tror hon skiter om jag har videos kvar på Krippa eller på andra liksom, saker som jag pratat om på YouTube eller poddavsnitt. Ja. Jag tror hon egentligen bara vill ha bort alla de videos som handlar om henne egentligen. Ja, men precis. Hur känns det i ditt hjärta då? Vi säger att hon mår jävligt dåligt över de dokumentärer du har gjort. Har du någon sympati där, eller vad har du för tankar kring den frågan? Jag hade kanske kunnat haft det om det inte var Emily Bumby vi pratar om här. Utan Emily Bumby är en person som har uttryckt sig väldigt, väldigt illa många gånger. Hon pratar om att har man en diagnos förtjänar man inte att leva. Hon tycker att om man kan se medan man är gravid att barnet kommer kanske ha någon funktionsnedsättning eller någonting, så tycker de att man ska göra abort och sådana saker. Och hon har uttryckt sig väldigt rasistiskt många, många gånger. Hon har ljugit om att hon har cancer för att få sympati, för att få pengar. Hon har fejkat sin egen död. Hon har fejkat ett självmord. Och skrivit på story att hon har låtsats vara sin kompis som har hittat henne död i lägenheten. Att hon har hängt sig själv. Och sen ska hon ha hennes kompis då tagit hennes telefon och lagt ut en story. Där hon då säger att hon hittar Emily Bumby död i sin lägenhet. Hon har hängt sig själv. Så det är Emily Bumby. Och de flesta som har följt med hela den här resan vet om att det är Emily. När jag säger så här, det är Emily Bumby vi pratar om. Då fattar de flesta vad jag menar med det. Ja. Så att jag har ingen sympati för en sån människa. För att hon har gjort så pass mycket enligt mig illa.
och skadat andra människor, alltså på så sätt att hon har både lurat folk på pengar, som har skadat folk ekonomiskt, men också skadat väldigt mycket människor som har tagit åt sig och blivit väldigt ledsna och upprörda över hur hon uttrycker sig och vad hon gör på sociala medier. Hon skämtar om självmord, hon ljuger om cancer, och nu senast då så sa hon då att hon skrattade åt en hatare som har fått cancer. Det hon menar med hatare är någon som då har pratat om henne på TikTok på ett sätt som inte hon, som inte passar henne, så att säga. Och jag ser det inte som hat, utan det kan vara någon som ger henne kritik för saker hon har sagt, men, och då ska nog den personen ha fått cancer och då tycker hon att det är kul, då har hon skrattat åt det, säger hon liksom. Så att det, nej, jag har ingen sympati för Emily Bumby, om man säger så. Nu blir jag bara... Ja, men jag är väldigt, väldigt nyfiken bara på det här, för det här med fejkade självmordet har jag aldrig hört talas om. Hur tog hon sig... Vad sa du? Du har en del att titta i fatt, kan jag säga. Mm, absolut. Hur, får jag bara snabbt fråga för andra som har missat det som tittar nu. Hur tog hon sig ur den? Hur, liksom, vad sa hon till sin publik efter? Det är också lite roligt, för att hon, som sagt, det är Emily Bumby. Alltså Emily Bumby. Och hon gick ut på story efter att hon fick enormt mycket skit. Först gick hon ut och sa typ så här: hej, jag vill bara meddela att jag är ledsen att jag sa att jag var död. Jag är självklart inte död. Och sen så gick tiden och hon fick jättemycket skit för att till slut kommer det ytterligare en försvarsvideo där hon säger så här. Hon bara, jag måste bara säga så här att jag har aldrig fejkat min död. Jag sa bara att jag var död. Mm-hmm. Det var hennes försvarstal. Och alla bara, what? Det är ju för fan definitionen av att fejka sin död och gå ut och säga att man är död. Hon bara, jag har aldrig fejkat min död. Jag skrev på Instagram att jag var död. Så och så. Okej, ja, det låter ju... och ja, det där hon måste... bara, vad menar hon? Bara, alltså, jag har inte lagt mig på golvet. Bara, jag är död. Typ så där hade hon sagt. Alltså, okej, just det. Hon menar, bara, okay. Jag har aldrig fejkat min död. Jag skrev på Instagram att jag var död. Men jag har aldrig fejkat min död. Ja, okej. Då ska det... Ja. Du ska vara fysiskt då också, liksom. Då måste hon veta, liksom, kolla, jag är död, liksom. Ja. Och sen har vi en rolig fråga då. Du gick ut med en video nu, det var väl din senaste video nu i inspelande stund i alla fall. Så gick du ut, så här, vi tar först att hon har ju då erbjudit, jag tror inte vi nämnde det, hon har erbjudit 15 000 kronor till den som kan, jag tror antingen hjälpa eller ja, på något sätt få bort din kanal då, tror jag. Det är väl dealen, tror jag. Och då kontrade du med det. Berätta själv. Ja, precis. Nej, för att jag vet om att hon kommer aldrig lyckas få ner min YouTube-kanal. Hon kommer inte lyckas få ner någon YouTube-kanal heller. Men jag vet också om att Emily Bumby är en sån person som ofta lovar saker. Typ som att om jag får låna 5 000 av dig så får du 7 000 den 19 och sådana saker. Och folk har lånat ut pengar och inte ens fått tillbaka de första pengarna hon lånat ut. Men hon lovar också att hon ska ge tillbaka med massa ränta och grejer. Och hon menar på typ att om jag får låna 2 000 så får jag tillbaka 4 000. Jag ska bara spela kasino så jag kan vinna, att jag ska spela med de här 2 000, vinna pengar och så får du tillbaka 4 000 och bla bla bla. Och det, folk har ju faktiskt varit naiva och lånat ut pengar i hopp om att de ska få tillbaka dubbelt så mycket eller vad det nu kan vara, så har de inte ens fått tillbaka det första de lånade ut. Och det är för att Emily Bumby kan för det första inte ens hålla i pengar, om hon ens har pengar. Ibland så får hon ju pengar för att folk lånar ut pengar, men då försvinner någonting. Så då gav jag henne en utmaning. Jag sa så här, vet du vad? Jag har 15 videos på Emily Bumby på min YouTube-kanal. Och de genererar fortfarande pengar. Så jag tjänar fortfarande pengar på de videorna. Men jag sa så här, om du nu ska erbjuda 15 000. Då gör vi det enkelt. Ge mig 15 000. För jag är den enda som kan få bort dessa videos. Då tar jag bort de videorna från min YouTube-kanal. Varenda video jag gjort om henne tar jag bort från min YouTube-kanal om hon ger mig 15 000. Då har hon en done deal. Hon vet att den enda personen som kan få bort det är jag. Hon erbjuder 15 000 till den som kan få bort det. Jag kan säga till henne, jag kan ta bort dem samma dag. Allihop. Om du swishar mig 15 000 eller gör en banköverföring på 15 000. Och varför jag säger så är ju för att jag vet ju om att hon för det första inte kommer få tag i 15 000. Och om hon fick tag i 15 000 så skulle hon spräcka dem på kasino samma dag. Så... ja, det är en liten kul grej bara. För att jag är väldigt säker på att hon inte kommer fixa fram 15 000. Men jag är också en man vid mitt ord. Så skulle hon få fram 15 000 och få över dem till mig, då kommer jag ta bort mina YouTube-videos om Emily Bumby. 100%. Vad
Skulle det kännas med, skulle du göra det med en viss sorg i bröstet? Alltså, ja, det är ju med arbetet videos. Alltså, det är ju många, många timmars arbete bakom. Mm. Men jag tror det är tråkigare för publiken som inte har hunnit se några Bumblebee-videos exempelvis. Så är det som man har missat den serien, det gäller ju att passa på nu. I så fall, mm. om Emily Bumble skulle få fram 15 000 så gäller det att se de videorna nu. Ja. För att, ja, ryker de så ryker de liksom. Jag kan ju fortfarande titta på dem på datorn om jag känner för det, men ja, så att vi får jag kan, se. Kan lägga en länk här nere också till, till första videon och lite annat. Ja. Så folk kan kika om de vill det. Så att, men du, ja, precis, om man har missat. Dina tittare har förmodligen inte missat någonting, men man vet aldrig, det halkar in lite andra också. Ja. Men jag tänker, du säger att det ändå är som anledningen till att hon gör det här är någonstans, gissar du, uppmärksamhet på något sätt. Tror du att det finns någon annan utlösande faktor till varför det blossar upp så jävla starkt just nu? Nej, men jag tror att dramat med Krippa börjar lägga sig. Och jag tror Emily Bumble har varit lite sugen på att få den uppmärksamheten som Krippa och Linnea och allihopa har fått. Jag tror det där handlar om. För att hon kör ju också mycket med det här med att jag är team Krippa. Den som hatar på Krippa kommer jag slå ihjäl och sådana saker. Så hon liksom hoppar ju in i Krippas team. Och så här, alltså så här, i hans lag typ. Eller försöker försvara honom på något sätt. Så det känns som att hon vill ändå ge sig in i det här på ett eller annat sätt. Alltså det handlar inte bara om att hon ska försöka strike ner min YouTube-kanal. Utan hon sitter ju i livestreams och pratar om det här. Reagerar på min och Jockes senaste video. Och säger till alla personer, den som hatar på Krippa kommer jag döda och sådana saker. Liksom. Så det är uppenbart att hon söker någon form av, hon vill hoppa in lite grann, synas och höras. Och jag är inte den som är den. Alltså vill man ha min uppmärksamhet tillräckligt mycket så kan man få den. Det är inga problem. Okej. Vad tror du kommer hända nu då? Om du får gissa. Jag tror att Emily Bumble kommer fortsätta göra jättemycket roliga saker på TikTok. Som kommer vara roligt för mig att reagera på. Det kommer bli fler Bumble-videos som hon inte kommer kunna få ner från YouTube. Så det kommer att bli inga 15 000 kommer hon få från dig, tror du inte? Nej, jag kommer inte ge henne några 15 000 om det var det du menar. Nej, förlåt. Jag menar tvärtom. Jag menar tvärtom. Så jävla ologiskt. Nej, som sagt, jag tror inte hon har 15 000. Däremot så tror jag hon kommer fortsätta göra roliga saker och försöka liksom sitta och nu ska jag vinna 15 000 och sen kommer det gå åt helvete och sen kommer hon sitta i livestreams och svära och dealern och sådana saker. Det blir roligt content för mig att reagera på. Det blir asmycket underhållning för publiken och återigen så sitter den med Bumble där som en förlorare, tänkte jag säga. Nej, men återigen det blir bara fler videos och ja, det är typ det som kommer hända. Jag tror det kommer bli lite underhållning här kanske en månad framöver. Jag hoppas det i alla fall. Ja, det ska bli kul att följa. Nu har jag pratat både med dig och med Emily om det här. Så det ska bli kul att slå ihop det här. Och bara följa det här fantastiskt. Jag tycker det är väl inget jättedrama egentligen. Men lite småkul är det. Det är intressant. Ja, det är du är väldigt bra på att snappa upp saker som faktiskt är relevant egentligen. Så den genererar klicks. Det kommer du märka på den här videon. Jag tror du kommer få ganska bra med views på den här videon. Och det är bra. Ja, kul. Tack. Som du gör nu och glöm inte att be folk att prenumerera också för det är inte alla som får en Emily Bumble-intervju kan jag säga. Det är inte ofta det händer. Nej, jag får hoppas att jag skötte mig med henne så jag får en till och detsamma gäller för dig såklart. Ja, jag hoppas vi får gilla dig. Så att, We go way back. du är ju väldigt neutral vilket är bra. Då kommer man långt på. Är man neutral så kan man få intervju med alla liksom. Lite så. Jag försöker vara det. Det är väl, jag vill ju ha en med Krippa med, men jag känner mig inte riktigt neutral där. Det kommer bli svårt. Anjo, vi säger så att den här gången så återkommer vi när det händer lite mystiska grejer längre fram. Jajamensan. Ta hand om dig, lycka till med allt. Tack så jättemycket. Hej. Tack. Ja, det var det. Jag hoppas vi fick ut någonting av det här nu. Jag tyckte att det var underhållande och jag vet inte riktigt vad jag ska tro själv. Jag är väl lite inne på att jag tror inte att Anjos kanal kommer bli nedsläckt på något sätt. Sen så hoppas jag väl att det går bra för Emily. Någonstans tänker jag väl så här att
det är väl bra om hon skiter i Anjo och kanske Anjo skiter i henne, jag vet inte. Det finns kanske annat att fokusera på nu, känner jag. Men vi får se. Jag vet inte vad som kommer att hända. Och det blir väl lite som Anjo säger där kanske, att Emily kommer vara lite tokig i liven och säga roliga grejer och så blir det content på det liksom. Typ. Emily sa också efter det här att fan vad synd att inte, för hon visste inte att jag skulle ta in Anjo. Och då tänkte jag, eller så sa hon att vi skulle ju prata alla tre samtidigt. Och då blev det lite så här, om det här nu, om det händer någonting mer eller om det finns något behov så kanske vi gör så. Skriv vad ni tycker i kommentarerna här nere. Och jag är jättenyfiken på att höra vad ni tycker om hela den här grejen. Vad tror ni kommer att hända? Så pip gärna till där nere, och har ni inte prenumererat så gör gärna det, för det kommer att komma jättemycket mer. Jag lovar, jag har sjukt kul grejer på gång. Utan att avslöja för mycket så kommer jag nu sätta mig och skriva ett manus efter att jag redigerat klart det här. För en liten grej som jag och Simon, vad är problemet, ska göra. Hörrni, prenumerera, det kommer mera. Ta hand om er. Skål i kaffe, det är inte lördagsskålen men... Mm.